att ha demoner, säger mamma. Hon säger att de hjälper henne att få saker och ting gjort. Åh, får jag också några? Jag söker en försvunnen person. Min syster och hennes lilla dotter. Är du beredd? Vad var det? Det var poltergeist. Finns det demoner på riktigt? Det är klart de gör. Får jag komma hem till dig? Varför det? Där går den där galna kvinnans dotter.